På travskolan är det superroligt. Vi har en jättebra gemenskap. Elever får vänner för livet här. Ett stort engagemang i bygden för trav. Särskilt här i Rättvik och runt här omkring, men hela Dalen är väl väldigt hästtätt. Jag är uppvuxen med hästar och skulle inte kunna tänka mig att vara utan dem. De ger otroligt mycket. Man kan prata med dem. Mår man lite dåligt så ger de väldigt mycket tillbaka. De gnäller aldrig heller. De är fantastiska. Väldigt vackra djur. Vi har många barn som börjar här när de är 5, 6, 7 år och sen fortsätter de hela vägen upp och tar licens och börjar tävla. Vi har fått en liten positiv hype runt det. Ja, de har kul här tillsammans och det kommer fler ungdomar som också vill hänga med. Det är ju en helt fantastisk känsla när man ser hur eleverna vågar ta klivet och göra den där utmaningen som vi kanske har gett dem med bravur och verkligen känner att det här fixar jag idag. Den känslan går ju inte att sätta ord på när man som instruktör får se det. Ja, men det kan vara det att det har varit lite struligt och de har liksom gjort en massa misstag och sen lärt sig av dem och så kommer de ut och så vinner de sitt första lopp. Och just den här glädjen att stå där och man blir ju stolt alltså. Och man ser föräldrar gråter, syskon gråter av glädje. Så nej, det är jättekul. Den största utmaningen är nog att bemöta så att det blir bra för alla liksom. Även om de är en grupp och på hyfsat samma nivå så ska du ju möta varje individ. Ja, naturligtvis så hoppas man ju att det kommer in ungdomar som fyller på underifrån, att det fortsätter att utvecklas och fortsätter vara den fina sport det är. Nej, men man vill ju alltid vinna. Men det, man gläds lika mycket åt när andra vinner. Det är superkul. Man blir bara stolt.